Tjo allihopa! Fan, välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Hoppas allt är bra med er ute på världen. Så det är det mest helt enkelt. Nu är man ledig med sportlovet. Har ungefär en vad ska man säga, om det är 4, 2, 3, 10, 6 dagar på sportlovet ungefär. Och jag ska njuta så mycket som möjligt helt enkelt. Så i dagens lilla video så tänker jag testa lite Twix. Så jag får se, det finns både stora och små varianter. Det så heter det ibland lökisljuset. Så det ska bli spännande att se hur de ser ut och hur de är. Det var jättegud faktiskt, den där hårda kexet och avbrottet. Man känner kexet bra. Sån här fylning i Twix. Betygssättning. Ja, alltså det var helt okej. Det är ju bara faktiskt så att femma helt enkelt. Så jag tog upp det också. Jag hoppas att ni gillar videon. Så ses i nästa video. Ha det bäst. Hejdå.